och välkomna till Lovstudion. Jag heter Amanda. Gästen som vi har med oss idag i Lovstudion är en valkyria. Hon heter Rist. Vad kul att ha dig här, Rist. En riktig valkyria. Välkommen till Lovstudion. Tack så mycket. Ja, vill du berätta mer? Vad gör du? Vad gör man som valkyria? Det man gör är ju att man tar sig iväg till slagfälten där det har varit en stor strid. Och så väljer man ut de duktigaste krigarna. Och de hämtar vi då med oss sen till Asgard. Och så får de åka till Valhall där Oden bor eller till Frejas sal. Och sen får de festa hela tiden. Wow, det låter som att du har ett riktigt, riktigt spännande jobb. Ja, men det stämmer. Ja, ja. Tack för att du vill komma hit till Lovstudion. Tack, tack. Hej då. Valkyrior. Spännande yrke de har alltså. Nu är det dags att snurra på världshjulet. Häng med. Aha, idag blev det Vanheim. Vi ska få lära oss mer om den här platsen. Jag skickar över till vår reporter. Varsågod Amanda. Hela tiden, jag förstår. Pappa Tack Amanda, just det, tack. Jag sitter här med Anna som ska berätta mer om Vanheim. Hej Anna, berätta mer. Hej, jo, Vanheim är ett väldigt trevligt ställe, där bor ju vanorna. Vilka är de här vanorna? De är också gudar, precis som asarna, men de har liksom lite andra sätt att göra saker. Vad då för saker? Vad gör de för någonting? Och vilka är de egentligen? Det är ju faktiskt en del ganska kända gudar, Frej och Freja till exempel. Och sen så även Njord är ju också de här tyvanorna. Vad gör de? Det sägs att de ska vara väldigt kloka och att de kanske också styr över en del naturkrafter. Så natur och kultur. Spännande. Mm. Hur ser det ut här? Vad gör man i Vanheim? Man gör väl ungefär samma saker som man gör i Asgard, tänker jag mig. Spännande, spännande. Tack Anna. Tillbaka till studion. Tack. Det var allt från oss här på Lovstudion. Ha det bra. Hej.